Thank you very much, and I'm so happy that I'm not between you and the coffee. Me, so please have your coffee at the same time as I'm talking. And I'm too old to get rid of my bad habit to use manuscripts, so you have to bear with me. I will use a manuscript when I'm talking, but still what I'm saying comes from my heart. And I will start with some concluding remarks about the conference, but then I will also use this rather rare opportunity for me to meet so many teachers at the same time to also end and talk a bit about another issue, UKÄ's granskning av SLU's kvalitetssäkringssystem denna höst. But first, about the conference. What a fantastic conference to start a new term with. The theme comes very timely, I think. And it has been very clear, not the least from Lamis Yoma yesterday, that societies around the world are facing social, economic, and environmental challenges so complex that we need completely new approaches in order to meet them and solve them. And no one can tackle these challenges alone. We must act together to find joint solutions. In the globalized world of today and tomorrow, we depend on each other. Internationalization. Science-based knowledge, analytical skills, and a critical approach, and an open creative mind are needed to turn the future challenges into real opportunities for all people, animals, and plants on our planet. And the importance of sharing knowledge in order to meet UN's Sustainable Development Goals cannot be underestimated. And this can be done by many means. We have learned a lot about that during these 2 days. Various kinds of mobility has been mentioned. Student exchange, teacher exchange, networks such as ELSE. And I will add international research networking, international research programs, international conferences. These are also activities that can feed into our education and contribute to internationalization. Massive online open courses, the so-called MOOCs, are free online courses available to everyone. And we were, this university was a slow starter in this respect, but we have one now, and I think that one more is in the plans. And I want to see more of them. And I also learned that it is not impossible to get funding for creating a MOOC as part of scientists' research proposals. More and more funding agencies are asking for communication plans when scientists are applying for research funds. You can use a MOOC. Ask money for a MOOC as one of your communication plans of your research. Building capacity and sharing knowledge between countries, organizations, and people is an important way of strengthening international links and increasing cooperation and collaboration. And I am convinced that the more academic community, the private sector, and the civil society can work together, the better we will be to find solutions to ecological, social, and economic challenges, and thus promote the transition to a low-carbon society and a circular economy. Transformation towards open science, open data, and open education is also needed to succeed with this. And yesterday, in the track, parallel track that I participated in, we discussed what internationalization really is. What do we mean? And I was happy to hear there that internationalization is a bildningsprojekt. There is no good word for bildning in English, so we used to use the German word Bildung process. And I think the speech this morning by Jennifer Walke also highlighted this by her focus on intercultural perspectives as a matter of understanding different values, attitudes, behavior. So internationalization of our educational program is not only a matter of giving our students what we believe are necessary theoretical and practical
practical subject skills. It is also about enhancing our students' ability to think critically, be creative, handle complex issues, and gain wisdom. And I have, during this last year, quoted Lars Denchik many times, and I think I have to stop soon, but I will do it again. And those of you who have already heard it too many times, please excuse me, but I think it's a very good expression of Bildung, building. He says, Bildung and knowledge are needed to be able to nuance, to be able to reflect, and based on that, maneuver into new territories. To live with ambivalence, to harbor opposite perspectives, to confront complexities, to see things from one side and from the other, to find arguments both for and against. So international relations, disciplinary as well as transdisciplinary education and research, open discussions and dialogue are needed to advance our understanding of the complex causes behind ecological and social dynamics. Such an understanding can provide vital links in the chain that can build sustainable development at local, regional, and global levels. And SLU has a true possibility to contribute to this. This conference is one such contribution, and I would now like to thank the organizers, EPU, and you all who have actively participated. A big hand to you all. Och så byter jag språk och tema och lite mera jordnära. Och det handlar om Universitetskanslerämbetet som granskar SLU den här hösten. Och vi har två platsbesök framför oss. 18 september och 26-27 november kommer en bedömargrupp utsedd av UKÄ att granska SLUs kvalitetssäkringssystem för våra utbildningar. Och då vill jag betona att det är alltså systemet och inte själva kvaliteten, innehållet, som de är här för att granska. Och det här systemet är många som inte känner till, och det är inte så konstigt, för det är nytt. Vi hade den första piloten 2017 och det första skarpa läget 2018, då flera av våra långa yrkesprogram ingick i den loopen. Så ni är många som inte känner till allt, de minsta byggstenarna i det här systemet. Och så, därför har det väckt en del frågor och kanske en del oro. Och jag vill bara säga att ni som har frågor, ni är välkomna att kontakta mig, Helena Eklund Snells från planeringsavdelningen, utredare som har framförallt jobbat med det här systemet. Och sen har vi också då, finns all information på vår internwebb, medarbetarwebben. Och ni kan, hittar ni inte så får ni väl skriva och fråga. Det som är viktigt att komma ihåg är att ju allra, allra flesta fall har vi en mycket god och hög kvalitet på våra utbildningar. Och ni ska ju med all rätt vara stolta över det. Och stolta över ert arbete. Och ni får ju jättegärna visa det. Självklart finns det alltid förbättringsområden. Och ambitionen är ju att det här kvalitetssäkringssystemet ska hjälpa oss att identifiera och utveckla det som vi behöver utveckla. Systemet har skapats som ett resultat av att UKÄ har initierat ett nytt sätt att utvärdera universitetens utbildningar. Och kort uttryckt kan man väl säga att UKÄ vill komma till universiteten och träffa rektor och fråga rektor, har ni god kvalitet i era utbildningar? Och då räcker det inte med att rektor säger ja, det har vi. Utan rektor måste säga ja, det har vi. Därför att vi har ett system där vi kan följa upp. Där vi följer utbildningarna genom statistik, självvärderingar, kvalitetsdialoger och uppföljning. Och på det sättet kan vi då visa att vi har ett sätt där vi kan hitta, identifiera åtgärder där det behövs och på det viset då säkerställa att vi kan ha en fortlöpande god kvalitet.
Och jag tycker att vi har skapat ett sådant system här som jag bedömer är av den omfattning som är rimlig för ett universitet med den grundutbildningsvolym som vi har. Det är alltså ganska krävande men också väldigt viktigt arbete. Och jag tycker att under de 2 åren då som vi har haft kört det här så har systemet gett oss i ledningen goda möjligheter att utvärdera, diskutera och utveckla kvaliteten i utbildningarna. Och det är det jag vill förmedla till UKÄ när de kommer. Det betyder inte att vi är nöjda med allting och vi har inte heller hunnit igenom alla utbildningar som vi har. Jag upplever också att de här kvalitetsdialogerna som är en del av systemet har varit kvalitetsdrivande i sig. Så det känns väldigt roligt. Vi kan bli godkända. Vi kan bli godkända med förbehåll. Eller vi kan bli underkända. De första 4 universitet och högskolor som har varit med i den här utvärderingen förra året. Där blev 2 underkända och 2 blev godkända med förbehåll. Jag hoppas ju förstås att vi inte blir underkända. För det skulle då kräva stora insatser och därmed flytta fokus från vårt andra superspännande, jätteviktiga utvecklingsarbete av våra utbildningar som ju går ut på att få fler unga människor att hitta till oss och läsa våra viktiga utbildningar, för framtiden så viktiga utbildningar. Så ni som hinner och har möjlighet, ta gärna del av den självvärdering som vi har tagit fram inför UKÄs besök. För det fall ni kanske blir intervjuade, de kommer gå runt här. Och kom ihåg att lyfta det, både det som ni tycker är bra och kanske det som ni tycker behöver utvecklas. Som akademiker har man ju oftast, är man ju väldigt bra på att identifiera alla problem. Men just i det här tillfället tror jag att det kan vara rätt bra att också berätta om det som vi är stolta över. Ja, så nu har terminen startat. Kom ihåg också att det är själva systemet som ska utvärderas, inte kvaliteten i sig. Terminen har startat och jag ser jättemycket fram emot den och får fortsätta att jobba ihop med er på olika sätt och fortsätta att verka för att göra våra utbildningar mer kända och attraktiva för unga människor så att fler hittar hit för SLU, Sverige och hela världens skull. Ni är de viktigaste nycklarna för att vi ska lyckas med det. Så jag önskar er ett spännande, intressant och väldigt roligt läsår. Tack ska ni ha allihopa.